Och nästa vän på scenen var slagerartist i Familjefyran under det tidiga 70-talet och verkade ha klippkort till de flesta melodifestivalerna. Sen blev det en egen nisch med egna toner och ord. Här visar hon ännu en sida av Elton John, och det kommer att handla om filmhistoriens sannolikt mest omskrivna kvinna. While those around you crawl, they crawled out of the woodwork and they whispered into your brain. They set you on a treadmill and they made you change your name. Seems to me you live your life like a candle. The young man in the 22nd row who sees you as something more.